were those other guys, the ones in black? Ninja. Skandalregissören som gjorde en av svensk films största kassasuccéer och byggde upp ett filmkollektiv i Lidköping. Våld och action. Ja, ungefär som Rambo fast den där. Det är en film som kommer att ha ett väldigt tempo, en väldigt fart, modern musik. Han var för stor för Sverige på den tiden. Regissören som försvann, fredag i tvåan.